Justitie och inrikesminister Morgan Johansson klarade sig med minsta möjliga hårsmån i misstroendeomröstningen mot honom tidigare den här veckan. Det är mycket som är tokigt i den processen. För det första att regeringen gör sig beroende av en radikal marxistisk politisk vilde och utlovar mångmiljonbelopp i stöd till kurdiska organisationer för att köpa hennes röst. Dessutom på ett sätt som då hotar Sveriges ansvar om NATO-medlemskap. För det andra är det lite knepigt att övriga politiker, både högerblocket som drev misstroendet och Magdalena Andersson som valde att hota med regeringskris på grund av det väljer att ge Amin Kakabave den makten. För att få hålla en stunds politisk teater som knappast hade gjort någon skillnad åt endera håll även om nu Morgan Johansson faktiskt hade fått gå. För nu har han ju redan suttit på sin post i snart åtta år. Han har haft en av regeringens tyngsta poster trots att det är tveksamt om han borde ha blivit minister överhuvudtaget. Han har slirat på sanningen och ägnat sig åt ömsom svammel och rent ljug, ömsom skadligt önsketänkande och osakligt smutskastande av politiska motståndare. Ingen och framförallt inte de som faktiskt röstar på hans parti borde vilja ha en sån minister. Vi kan inte göra så mycket åt just honom just nu men vi kan förhoppningsvis förhindra att andra med motsvarande brister i duglighet och motsvarande slirighet i förhållande till sanningen någonsin blir aktuella för ministerposter i framtiden. Så därför ska vi idag gå igenom Morgan Johanssons greatest Hits. Det blir fettskatt och knarkdrömmar, gängvåld och ett litet avsnitt om hur det som en gång i tiden var ond och främlingsfientlig politik nu har förvandlats till Morgan Johanssons egen politik och därför är det förstås på något magiskt sätt bra politik. Som vanligt vill jag gärna att du sitter ner med mig en stund även om du misstänker att du inte håller med mig. Jag heter Jesper Sandström och i ditt sällskap sätter jag mig här med någorlunda regelbundenhet för att titta på en aktuell politisk händelse. Och idag fokuserar vi på den vandrande händelsen Morgan Johansson. En på sätt och vis ganska typisk rikspolitiker, bortsett från tre år som ledarskribent på tidningen Arbetet, så har han inga jobb i sitt CV utanför politiken. Vi börjar väl med knarkdrömmarna. 1998 kom Johansson in i riksdagen och fyra år senare blev han folkhälso och socialtjänstminister. Redan i den rollen så började han med yviga och svepande uttalanden helt frikopplade från verkligheten tyvärr. I november 2002, en knapp månad in i ministerrollen, så kläckte han ur sig det famösa Om tio år är Sverige narkotikafritt. Hur skulle det då bli verklighet? Ja, i likhet med många andra politiker med alldeles för stort självförtroende så tänkte sig Johansson att om vi bara får mer av den politik som hittills inte hade gett önskade resultat då kommer allt vända och lösa sig. Men det gjorde det ju inte, varken under åren som folkhälsominister eller under de senare perioderna som justitieminister. Såväl förr som nu har han aggressivt försvarat Sveriges restriktiva narkotikapolitik. Trots att vi konsekvent har haft bland den värsta drogdödligheten i hela EU och siffror som stadigt har blivit värre sedan dess han först var minister. Han har samtidigt ofta och gärna talat illa om de som vill pröva en annan väg och hånfullt avfärdat dem som drogliberaler. Och så här resonerar Johansson trots att mycket tyder på att en omläggning av narkotikapolitiken dels skulle kunna rädda liv, dels skulle kunna strypa en betydande del av de våldsamma gängens inkomster. Legalisering eller avkriminalisering av cannabis det är till exempel helt uteslutet eftersom det skulle leda folk rätt in i amfetamin och heroinberoende. Det påstod folkhälsominister Johansson med vaga hänvisningar till den så kallade gateway-teorin att bruk av lättare droger leder käpprätt in i bruk av tyngre droger. En teori som av någon anledning har fått starkt fäste i den svenska politiska debatten men som helt saknar stöd i forskningen. Annat som han gjorde i sin annars ganska anonyma roll som folkhälsominister var att förorda utredning av en fettskatt. Ännu en åtgärd med tanken att folk ska må bättre av ytterligare politisk kontroll över deras liv och en åtgärd vars effektivitet också helt saknar stöd i forskningen. Sen så blev det borgerlig regering i två mandatperioder och Johansson förde en ganska anonym tillvaro fram till nästa ministerpost. 2012 skrev han en debattartikel om att nätföretagens makt bör regleras. En lusta som han har fortsatt att uttrycka genom åren i sin vilja att styra innehållet i sociala medier. Nå no, nå, no, strax var det hösten 2014 och dags för Morgan Johansson att bli justitie och migrationsminister. Och vi får komma ihåg att det här var på den gamla goda tiden när han fortfarande var för ett generöst flyktingmottagande. Så här sa han i Svenska Dagbladet i december det året. Det pågår en politisk kamp. Men vilket land ska Sverige vara? Ska vi vara ett land som sluter gränserna och inte vill se vad som händer runt oss? Eller ska vi präglas av medmänsklighet och solidaritet? Vi måste våga ta denna diskussion. Och så här uttryckte han sig i SVT. Om vi nu får 80 eller 90 eller kanske upp 100 000 nästa år så låter det väldigt mycket men det är fortfarande bara 1 procent av den svenska befolkningen. Och det, det, det kanske man ska tänka på när man, när man ser den totala siffran bara omkring en procent av landets totala befolkning i invandring. Det är väl inte hela världen det. Idag så pratar han som om generös migrationspolitik var ett ondsint påhitt av den borgerliga alliansen och något som han sen fick kliva in och styra upp med mycket möda och stort besvär. Och språkkrav för medborgarskap det är Morgan Johansson också för nu för tiden. Men när Fredrik Reinfeldt lyfte det förslaget 2008 då beskrev samme Morgan det som en magnet för främlingsfientliga väljare och som typiskt för en politiker som inte är så noga med de grundläggande värderingarna, bara man vinner val. När Morgan Johansson pressades om det här av Anders Holmberg i TV förra året så gav han helt bizarra svar om att det nog visst var så att de borgerliga politikerna faktiskt hade främlingsfientliga motiv men det har ju han inte han när han föreslår exakt samma politik. Han lyckas också i stundens hetta slira på sanningen när han ska tona ner sina gamla uttalanden som om de var någon slags ungdomssynd som hände för länge sedan. Eftersom han säger att det var, ja, det var ju för nästan 20 år sedan. De här uttalanden han får kritik för, de skedde 30 år innan den här intervjun. Och jag tror att 13 är nästan 20 Är en ganska bra undermedveten sammanfattning av Johanssons förhållande till fakta och sakuppgifter. Om vi ska gå vidare till gängvåldet då. Morgan Johanssons misslyckande på det här området var ju den huvudsakliga motiveringen till misstroendeomröstningen. Vad är det egentligen han har brustit i där och vad kunde han ha gjort annorlunda? Ja, i likhet med hur han har betett sig på andra områden så har han verkat mer intresserad av att framhäva sin egen och politikens förträfflighet än att faktiskt beskriva och hantera verkligheten. Vi är på väg att knäcka den organiserade brottsligheten, sa han störst 2017. Det är ju, som vi nu vet med facit i hand, inte sant. Men det verkar ju inte heller ha funnits någonting 2017 som i sak tydde på att den organiserade brottsligheten var nära att knäckas. Då avfärdade han Moderaternas förslag om riktade satsningar på polislöner och om borttagna straffrabatter. Och han menade att de var sena på bollen och slog in öppna dörrar. Men Morgan Johanssons egna mål om fler poliser har misslyckats fatalt. Sverige har fortfarande bland Europas lägsta polistäthet och så brukar ju inte Morgan vilja lägga fram det utan han säger istället att ja, vi har ju fler poliser än någonsin. Visst, men vi har också fler invånare än någonsin så polistätheten förblir ju lika låg. Och det här med slopade straffrabatter som han verkade lite hånfullt ointresserad av när Moderaterna föreslog det 2017 det drev han själv igenom sent sider 2021. Och det är ju som kriminologen Manne Gerell säger i en intervju med Kvartal. Det finns definitivt en koppling mellan våldet och den stora invandringen och den misslyckade integrationen. Så inte bara har Johansson varit senfärdig i åtgärder mot våldet när det nu blev ett faktum utan han ställde ju också till det genom att förtala och förhala när folk faktiskt försökte styra upp integrationspolitiken med en del förslag som han nu själv har anammat men som han en gång i tiden avfärdade som ondsint främlingsfientlighet. Men, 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 säger väl någon kritiskt sinnad tittare nu. Hade det verkligen varit så mycket bättre med en borgerlig justitieminister? Beatrice Ask, hon var väl inte så mycket att hänga i julgranen? Nej, i allt från att hon lät sig luras av amerikansk knarksatir till att hon ville skicka ut rättsstatsvidriga gredelina kuvert till att hon ville införa ett gränslöst övervakningssamhälle på ett sätt som bland andra Reportrar utan gränser reagerade kraftigt emot så var även hon en i allra högsta grad tvivelaktig justitieminister. Så poängen här är inte att Morgan Johansson är dålig för att han är sosse. Han är dålig för att han är dålig på sitt jobb. Poängen är att politiker, oavsett färg, som inte klarar av att föra sakliga och hederliga resonemang och som inte klarar av att förhålla sig ödmjuka och självkritiska till vad av den egna politiken som fungerar och inte. De är dåliga politiker och de ska helst inte ges avgörande inflytande över samhället. Och det är heller inget höger på hit att Johansson är olämplig för sin roll han har prickats sju gånger av konstitutionsutskottet, fler gånger än någon annan minister. Ofta då för att han helt enkelt har stått och blåljugit. 2017 så påstod han till exempel, som ni ser här på Twitter, att arbetslösheten bland utrikesfödda inte hade ökat trots det stora flyktingmottagandet 2015. Problemet var ju bara att de som hade kommit då, de ingick ju inte alls i statistiken som Johansson hänvisade till. Så den sa alltså inte det han påstod att den sa. Och det här borde han ju som ansvarig minister rimligtvis ha vetat om. Men som så ofta drog han bara till med något som lät bra i stunden oavsett om det var sant eller inte. Mer i närtid så har han prickats av KU för att ha påstått att det vore grundlagsvidrigt för regeringen att hjälpa de afghanska tolkar som har jobbat för Sverige. Vänsterpartiets KU-ledamot Mia Sydov Mölleby skräder inte orden utan hon säger så Här Här får man känslan av att han är lite glappkäftig. Det är kanske så att han inte klarar sitt uppdrag tillräckligt bra. Och om det här fortsätter är det tveksamt om man kan vara minister om man inte har bättre koll på vad man säger. Så det är som sagt inte ett höger på hit utan även vänsterpartister inser att Morgan Johansson beter sig problematiskt, milt uttryckt. Det är tveksamt om någon som beter sig så kan vara minister det har Syd of Mölleby alldeles rätt i och det är ett ganska så osmickrande faktum att han har fått vara minister i tre hela mandatperioder och fått den rollen av tre olika socialdemokratiska regeringschefer. Det är bara att hoppas att vi oavsett färgen på nästa regering kan få en något rimligare person på en av regeringens allra tyngsta poster. Det var allt för idag hörni har ni några synpunkter så får ni gärna lämna dem här i kommentarsfältet eller genom att leta upp mig i sociala medier på Twitter där jag heter det jag är, CP Jesper alltså eller på Facebook där jag heter det jag heter, Jesper Sandström. Tryck på den lilla knappen här nere för att prenumerera och på den lilla klockan som dyker upp när ni trycker på knappen så missar ni ingenting av värde. Om två veckor ses vi igen och sen tar jag lite sommarsemester och sen är jag tillbaka varje vecka resten av året. Och jag hoppas förstås att ni är med mig då också. Tack för den här gången!